Samling til övning utanför vagnhallen. På varje manuella kompressioner. Koppla upp däppen. Ska vi defibrillera eller ej? Ja! Jag deffar! Jerusalem, ikayalami, ilondoloze, uhambe nami, zungangishilana. Jerusalem, ikayalami, ilondoloze, uhambe nami, zungangishilana. Daoyami, alikolana, buso wami, aukolana. Ilondoloze, zuhambe nami. Daoyami, alikolana, buso wami, aukolana. Ilondoloze. Ska jag säga det? Ja, säg det igen. Ska vi defibrillera? Kör lite hål här då. Och så kan du börja sätta upp.
Ah!